Här lever människor tillsammans med gorillor. Och jag ska ut dit för att se det med mina egna ögon. Det låter overkligt, som något taget ur en Disney-film. Men det här är i verkligheten. Här ger människorna sina liv för att skydda gorillorna från utrotning. Och i sin tur räddar gorillorna livet på människorna. Men relationen har inte alltid sett ut så här. För bara 30 år sedan var människor och djur i krig och konflikter. Många utrotades för gott. Idag finns bara 1000 bergsgorillor kvar, vilket gör dem till ett av de mest utrotningshotade djuren i världen. Hur lever människor och gorillor tillsammans? Vad är det här för plats? Och har de sista gorillorna någon framtid? Det är frågor som jag bara kan ta reda på här, i Afrikas hjärta. Välkommen till gränsen mellan Uganda, Rwanda och Kongo. God morgon. Jag kan inte fatta att jag är här nu. Jag ska ut i djungeln för att se det här med mina egna ögon. Men innan jag kan göra det så måste jag gå till byn som heter Gorillornas väktare. För det är de som kan göra det här möjligt. De lever med gorillorna. Men först måste jag göra en sak. Och det besöker ett research center som startades av den kvinnliga versionen av Tarzan. Ja, man kan ju se hur viktigt gorillorna är för de här människorna. Kolla där. En sån här liten gorilla. Och där också. Och så ser man på deras valuta här. Till och med att de har en gorilla. Gorillan har verkligen stor betydelse här. Så man kan ju tänka sig att Tarzan, det är baserat på en saga. Men det finns faktiskt en kvinna som har levt det där livet. Hon heter Dian Fossey. Och det här stället är byggt efter henne. Och det är tack vare henne som gorillorna lever kvar idag. Så vi ska gå in och ta reda på hur det gick till. Och ja, det ska bli intressant. Dian Fossey är personen som räddade gorillorna från gränsen till utrotning. Men priset hon fick betala för det var hennes egna liv. Hon såg något i gorillorna som nästan ingen annan kunde se på den här tiden. Och i en liten stuga utan rinnande vatten eller elektricitet, isolerad från resten av världen, så blev det här hennes nya hem. En miljö som hade skrämt iväg de flesta. Här kämpade hon genom brutala terränger, kraftiga väder för att spåra de här gorillorna som de flesta trodde var våldsamma monster på den här tiden. Och att en människa sökt upp en gorilla med fredliga intentioner, det var också nytt för gorillorna. Så dag efter dag, möte efter möte, kom hon närmre och närmre gorillorna. 1970, 7 år efter att hon påbörjat sin forskning på gorillorna, fick Dian Fossey för första gången fredlig fysisk kontakt med de vilda bergsgorillorna. Sakta men säkert så blev Dian Fossey som en familjemedlem bland gorillorna. Och ju mer hon lärde sig om gorillorna, desto mer insåg hon att deras situation försämrades. Hon utbildade lokala samhällen om hur viktigt det var att bevara gorillorna och försökte öka det politiska inflytandet för att skydda regnskogen. Så hennes liv och gorillorna hamnade mitt i rampljuset, och det skapade ännu fler fiender. Troféjägare och illegala skövlare hotades av hennes arbete och ville göra allt för att tysta ner henne. 1985 hittades hon mördad i sin stuga med 2 slag av en machete i huvudet. Än idag råder ett mysterium om vem eller vilka som låg bakom hennes mord. Men en sak är säker. Hennes arbete och hennes livshistoria tände en gnista för forskare och naturvårdare och människor världen över. Och det är tack vare henne som vi idag fortfarande kan se de vilda bergsgorillorna. Wow, alltså vilken otroligt modig kvinna. Jag ska få ett smakprov på det hon gjorde. Jag är inspirerad, men jag är jättenervös alltså. Innan jag går in i djungeln så måste jag bara möta upp de här människorna som lever med dem dag till dag, för att lära mig lite från dem och få lite mer mod. En gång i tiden så var det här en isolerad by av djungeljägare. Men nu är det en stam av gorillaväktare. Byn ligger i Virunga, en av världens mest artrika beskyddade skog, där en stor population av vilda bergsgorillor vandrar fritt. Samhället här har gjort det till sitt livs uppdrag att skydda de här mjuka jättarna från tjuvjägare och andra hot. Turister välkomnas med öppna armar och får möjligheten att lära sig om deras mål, deras historia och deras traditionella livstid, som en gång i tiden gick ut på att jaga just gorillor här.
Och nu ska jag få chansen att se det här med egna ögon. Wow, thank you so much. Wow, vilken Jag var inte förberedd på det. Jag var inte alls förberedd på det där. När jag slog på trummorna så kunde jag liksom inte följa med vissa rytmer. Men jag tyckte att jag gjorde ett okej jobb för att bli så här tagen på plats liksom. Det här är så de tillverkade vapen förr i tiden. Och det här spjutet som du ser här, det är vad de använder för att jaga buffel, elefanter, gorillor, försvara sig mot gorillorna. Det här påminner lite om så här, när man går på en kulturrunda i Skansen och ser hur man levde förr i tiden i Skandinavien. All right, nice. Det här är en kunglig outfit. Kanske ekvivalenten är att klä sig som en viking. Jag har drip alltså. Det driper av ståtlighet. Ja, det är otroligt spännande att se hur de här människorna har levt. Och nu kan de visa upp sina traditioner men få tillgång till bättre liv också samtidigt. Det här är Barora Leonidas. På ytan så ser man en glädjespridare här i byn. Men för jättarna i skogen så var han en gång ett monster. Den här mannen har genom åren med bara spjut dödat 30 elefanter. Han var en troféjägare som sålde elfenben till rika människor i regeringen eller till utlänningar. Istället för att leva på 10 kronor om dagen så kunde han tjäna bra. Men här i byn så får han chansen att leva ett bättre liv. My father, he was poachers. So when my father come here to walk to this cultural village, caving, gorilla, and mom live in basket, they give me some school fees. So I got a chance for attending school because of mountain gorillas. We would like to thank you so much for visiting us. Thank you. How did I say ma? Murakoze. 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 Och nu är det dags att bege sig ut i vildmarken. Idag är dagen. Oj, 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 oj. Jag är riktigt nervös. Möta dem ansikte mot ansikte. De här stora bjässarna. Jag kan inte ens föreställa mig. Sjukt vad gorillorna kan göra för folket här. Tänk om man är konstnärlig av sig, man gillar uppträda och sånt. Gorillorna hämtar ju en publik för dem som gör att de kan leva på sin konst. Det tycker jag är jäkligt fint alltså. Jag blev jätterörd av deras sång. Gorilla tracking used to be very hard and very few people used to make it, reaching and come back. My name is Levi. I'm going to be your guide and we are going to track this group called the Bitukura. I request each and everyone to write in my book your names. Jag tror att man skriver bort sin försäkring. Shit. When we get to the gorillas, we make sure we don't get closer to them. It will be between 7 to 10 meters. When we are there, we don't talk loudly. They may get confused of the language we are speaking. They feel not comfortable with our being there. So they start now charging. Sometimes they can do it. Jag var tvungen att fråga om det finns något sätt som vi människor kan prata med gorillorna på, om de kan förstå oss. Okay, yes. Yeah, when they like want to approach and they are like aggressive, they have changed their mind. They want to charge us. You crouch down, you become submissive and you do like there you are calming them. They know that this person has no problem, there is no threat. You don't look into them direct, into their eyes direct. All right. Yes. Wow.
Nu vet jag vad jag ska säga. Yes, please. They are going to start from here. Okej, vi är 2300 meter över havet. Alltså högre upp än Kebnekaise. De är Sveriges högsta topp. Så man blir otroligt andfådd av att gå här. Men miljön är ju helt annorlunda här. För vi är mitt på ekvatorn. Och nu går vi in i gorillornas hem. Vilken uppförsbacke. Inte undra på att de heter bergsgorillor. Nu börjar träden lätta upp sig lite och man kan se att vi är mitt i bergen. Titta på det här. Wow. Jag skäms här, de här pensionärerna utträcker mig alltså. Ingen av dem är lika svettiga som jag. De är schweizare. Just det, de bor i bergen. Exakt. Okej, tack. Det ger mig lite trygghet. Men jag känner att min kropp börjar akklimatisera sig. Jag blev orolig de där första stegen alltså. Ja, det där var en välbehövlig vila. Jag fick tillbaka andan. Jag vet inte hur långt kvar det är. Jag vet inte när vi kommer få träffa gorillorna. Och jag vet inte ens om vi kommer få träffa gorillorna. Men jag har hoppet uppe. Den ogenomträngliga skogen. Tänk om vi bara går här. Det är så trångt. Man ser ju inte ens mer än 2 meter fram. Och så bara boom, direkt stöter vi på en gorilla. Här ser det ut som att gorillorna har gått. Vi kanske har börjat närma oss. Åh jäklar, ja här ser det ut. Yes. That one, the trackers also make it for us to know where they are exactly, which point. Okay. So that signal we do it because it is which is like chimpanzee. The gorillas might think, those are the chimps in the forest. Nu börjar hjärtat slå riktigt fort. Gorillas, we are here. You see the branches? I mean those broken. Ser du de här grenarna? Att de har knuffat ner dem. Det är ett bevis på att gorillorna har varit här. Det här kan vara dörren till deras hem. Kolla den där vägen. Precis innan vi gick ut på vår vandring så träffade jag en ranger. En väktare här i skogen som varje dag sätter sitt liv på spel för att skydda skogen från hot. Would you say the trackers are the ones that know the gorillas best? Yes, they are 99% gorillas. Or they spend much of their time with gorillas. Oh wow. Mostly they set up very early in the morning to track where they left them yesterday. At the first encounter with them, they were very shy. They could charge every minute, but we keep following them. But the process is not easy. Some of the rangers are injured. Like me here, this car you see was for a gorilla. Wow. I was in front, others were following me behind, so it laid an ambush. It attacked me abruptly. Wow. So it is not easy. Wow. Yes. And but what do you do when the gorillas attack? You be submissive. You stand still. You don't run. They are like dogs. Mm-hmm. When you run, we run after you. Oh, okay. So you be submissive, stand still, but you don't look direct in the eye for those who are charging. Den är helt kladdig. Där har en gorilla precis käkat från. Jag står precis intill gorillorna och nu är det dags att gå in och möta dem i sitt hem. Oh wow, oh wow, oh wow. Nu är det dags. Kolla på den där bjässen. Den är enorm. Jag såg när den gapade mot mig. Och det är otroligt svår terräng att ta sig igenom. Ja, man hör hur den rör sig där borta.
Den här gorillan tycks inte gilla våra närvaro och jag börjar känna att det här kanske hela var myt. Och plötsligt tog vi ett steg för mycket. Helt plötsligt blev vi omringade av gorillor. Vi försökte komma ihåg instruktionerna och visa att vi var snälla. Med hjälp av att harkla och hålla undan blicken från dem. Jag höll på att halka. Jag bara litade på att grenen som jag höll mig i skulle hålla i mig. Det värsta som skulle kunna hända är att jag skulle ramla på dem. Det visade sig att de välkomnade oss med öppna armar. Det här är helt magiskt. Det är helt sjukt att gorillorna låter oss vara här. De bryr sig inte. Det är helt sjukt. Ett jävla slå. Otroligt mycket. Jag är rädd att halka här. Alltså jag kan inte beskriva känslan när de kommer så där nära. Då är det full tillit som man måste ha. Wow. Tänk att det där är en av våra närmaste släktingar i djurriket. De är intelligenta så de förstår att vi inte är farliga. De låter liksom sina bebisar. Tänk vilken, som människa, du ska låta dina bebisar vara med ett främmande djur. Och lita på att det kommer inte hända någonting. Wow. Nu lämnar jag gorillorna bakom mig. Och jag tackar för att jag har fått vara på besök hemma hos dem. Men som gäst så är det oartigt att stanna för länge. Men jag har njutit av sällskapet. Det är många som tycker att man bara ska lämna gorillorna i fred. Men det finns ett problem. En gorilla genererar 10 miljoner kronor per år för invånarna. Tack vare de här upplevelserna. Det här blir till välbetalda jobb. Och utan de här jobben tvingas människor här skövla ner gorillornas hem för att odla mat för att överleva. När människorna är mer sårbara så blir gorillorna mer sårbara. Tack vare det arbetet som Diane Fossey påbörjade och arbetet som alla jag träffat här gör så har gorillorna återhämtat sig och populationen växer sakta igen. Tack för att du har kollat på dagens video och på grund av att du tittar har du bidragit till det här ekosystemet som skyddar gorillorna. I congratulate Zida for having successfully done gorilla tracking. Congratulations. Thank you so much. Yeah. Det här är någonting som jag kommer få hänga upp på väggen. Och när barnen tittar på det här så kommer de bara, pappa, vad är det där för någonting? Då ska jag berätta en historia för dem. Det var en gång